about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubt. Vart är vi nu? Vi är på väg ut till en utkiksplats här i Kiruna över gruvområdet. Jaha. Ja. En sol, eller ja, mina sol. Vad är klockan? Ja, nej. Snart 10:30. Det syns alltså, inte. Det är så jävla konstigt. Herregud. Coolt. Ja. Här har vi dagens campingplats. Här har vi en typ cykelbana. Och här borta har vi gruvan som ett backdrop till våra tält här. Och sen så har vi sjukt mycket mygg. Så det här och det här är liksom som mygg mosquito protection. Myggmania. Det är som man ska överleva här i vildmarken. Nej, förlåt. Norrland. Norrland, det är bara Norrland. Tätort det här. Ja, just det. Vi är typ i utkanten av Kiruna stad. Ungefär 100 meter bort är vägen. Oj, en mygga på min hand. Där får det inte vara. Där kan man få myggbett. Ja, god natt då, pojkar. Tjena, det är mors på er. Hej. Hej. Nu har vi... Så här nära har jag aldrig varit att få börja vandra. Nej, verkligen inte. Där har vi det vi är på väg till. Helikopterplats. Det är egentligen den första riktiga dagen här. Just det. Vi faktiskt kommer ut. Nu har vi bara varit på låtsas nu. Vi har liksom sovit i skogen här inne och sånt där. Så att det är äntligen. Ja. Vad gör vi? Ska vi åka den där? Ja, vi ska åka. Det är mäktigt. Mäktigt. Knapp timme så är vi ute på myran. Vi startar det! Nu är det stora äventyret startar! Ja. Men sen! Sen går det neråt bara. Ja, det är otroligt jävla öde. Det är bara vi här. Det är bara fjäll. Vi har flygt. Jag har åkt 180 km i timmen i en halvtimme. Rätt ut i vildmarken. Nu är det bara vi. Nu behöver vi inte tala om att det finns båtar och Finland. Precis där. Jag har precis tappat mitt ben här. Men så kan det gå. Du, titta vad jag ser. Kilpisjärvi. Ja. Thank you.
Vi är i paradiset. Ska vi se om det syns här, men kolla på de här rackarna. Oj, oj, oj. All this mosquitoes. Hello. Det är väldigt skönt att vi har de här näten, måste jag säga. Det är typ, det hade inte gått annars. De är helt hopplösa. Kolla på dem. Här har vi tre på ett finger. Det är helt sjukt. Första regnet. Det känns bra för myggen är borta. Men det som känns mindre bra är att vi gick en kilometer fel. Men nu är vi snart på rötten igen. Ja. Tjenare. Micke, du har inte tänkt ta bort ditt myggnät eller? Nej. Nej, jag är på säkra sidan. Det gäller att alltid vara förberedd. Jag känner att vi är alla ganska vackra just nu. Men jag var klädd ungefär så här också. För myggens skull. Men nu är det svalt. So I'm happy. Efter regn så kommer solsken. Good morning. Oj, det är fint, man. Jag tror det. Yes. Vart är vi? Vad har vi? Vad har vi? Vi är på väg till Rostock. Ja, det är alldeles runt hörnet. Nu håller vi på och trycker gröt här och det är tungt. Det är svårt när man kommer så här till sista decilitern. Det här är liksom det vi har kvar att jobba med nu. Det tar tid alltså. Det är riktigt jävla svårt. Jag tror att de tycker om vår äckliga lukt. Ja, nu är det nog optimalt. Men man kanske skulle låta bli och duscha. Ja, nu kommer jag snart komma för hamnen. Det kanske är något för er. Att lukta så illa så att inte ens insekterna vill ta en. Men har vi något att säga om den här jävla bron? Ja, den är lite ur kurs. Eller vägen hit. Det är ju ingen jävla led här, eller? Det är ju bara buskar. Där borta är leden. Fattar inte. Det är lika jävligt på andra sidan här. Fy fan vad underbart. Vad håller vi på med? Vi har gått på nattskiftet nu för någon timme sedan. Och ska jobba hela natten. Oh, aj, nu äter de min röv. Vi kan gå och prata samtidigt. Ja, det är nattskiftet. Som vi ser på himlen så är den fin. Det är ingen regn. Men det kommer komma otroligt mycket regn. Därför ska vi kanske få gå när det inte regnar. Ja, vad säger du om det? Ja, jag håller helt med föregående. Jag känner att jag lever just nu, ja. Ja. Och gott om sällskap. Ja. Och vi ser Tjocktjö igen. Ja, det ensamma berget. Liten topp. Och solen är på väg upp igen. Ja. Det är snart en nattskift där. Thank you.
känns bra. Nu ser vi Torneträsk. Då vet vi att det är bara 7 mil åt ett håll som gäller. Vad tycker vi om det här? Ja, vi tycker det är bra. Ser inte så mycket ut för världen, men när solen tittar fram så var det mysigt. I alla fall. Dit ska vi. Wow. Vi ska bara över den här grejen först. Kylig morgon. Blåser upp på 12 sekundmeter byar. Ja, det ska regna lite idag. Vi ska försöka ta oss mot poolen och stugan. Över här. Ner med benen bara. Skönt. Nu är det fan lika bra att bada. Det är ju jättedjupt i. Det är okej. Ja. Stelt. Ja, dimma. Stelt. Då får man, jag tycker det alltid känns lite stelt. Ja, då skäms man lite. Men ja. Dimma. Ja. Ja. Jag vet inte hur du känner, men mycket jag tycker alltid det är en ganska stel situation i alla fall. Vad tycker du om vädret? Jo men... Vad händer? Jag ramlade på en sten. Sten kom fram. Oj. Här ska det bara vara träd. Här finns det inget sten. Va? Här finns det inget sten. Eller hur? Precis. Kolla, vi har hittat ett coolt träd. En gång när man var ung, ja. En till gång nu. Ja. Och Mikael då, som också gick in genom ja, den här tunneln. Ja, jag har också följt med. Ja. Lite grann i alla fall. Ja, och det är här han lämnar oss. Ja. Hej då. Ja. Hej då. Så. Nu är det bara vi. Skönt att slippa han. Vad ska vi nu? Nu kommer snart Victor och Helena. Här är vi då. Men... Vad gör ni? Hej.
Hallå! Vi har inte setts på jättelänge. Kul att ni är här. Och en gis också. Härligt. Nu går vi till ritsen. Hörs.